Nej, ja, det är nu. Elvin när vi kommer tillbaka. Nej, det är min. Varsågod. Ja, det är Buenos då, va? Det är flaggan. Ja. Ja. Då får vi prova att gå vidare. Vi kommer in senare. Har ni dricka så ju bara. Det kan ju fika lite så. Ja, det är väl vi kommer gärna ut där. Vi ser om en 43 minuter. Ja. Ja. Ha det gott. Ja. Vi ser. Det är ju lite långt, men visst, det har hänt. Hej Lars Barnen. Hej. Det är ja, vad heter det? Det fanns ju en fix. Ja, vi måste inte på annars, jag går vidare. Han ska inte röja bara. Ja, det är fint där ute, ja. Du ligger efter. Ja, det är det. Vi väntar på dig. Ja. Ja. Hur känns det nu att komma i mål? Längd efter fallen. Ja, det är inte färdig. Doften, vad doften. Precis. Hoppas kunna ha klart. Det känns skönt. Vad sa du? Det är på gång. Det är färdigt. Har inte man kommit? Jag vet inte. Har du mysigt? Vad har du för ämne då? Dagordningen? Ja, vad är dagordningen? Har du något? Nej, vi måste väl lösa något problem. Lösa alla problem. Ja, det är klart. Är trafik redan på? Ja, det är ju Kusgatan som vi måste ska diskutera. Vi måste få ordning på det. Vi måste rätta till dem. Men så är det gärna, men som håller på att gräva upp. Ja. Ska den läggas igen på huvud taget? Ja. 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 Nej. Jag blev ju dålig. Jag blev ju en bypass operation. Ja, det är ju det. Jag tycker att strålningen, Max, hur är det med strålningen här nu? Det är ju tåg kan växa. Det är så här, alltså. Det är så här, alltså.